naturen taler til oss. Men vi har ikke lyssnat. Allting er i obalans. Det er någonting som håller på att hända. Matale, jag är ju något kvasken. Men kvar är den kvasken. Mun etsä vasti niin etsään johkua kantai. Eli soma vain, eli tunja vasten. Jag föddes i en kamp. I den samiska kulturen har vi alltid tvingats kämpa mot religiöst förtryck, mot statens och överhetens övergrepp, mot intrång i våra marker och i vår kultur. Och nu har vi en ny kamp vi måste föra mot klimatförändringarna. Och klarar vi inte den, då kommer den att bli våran sista.